Stolpeke njukare, njukare, njukare. Stolpeke njukare, stuleke på sig. Stolpeke njukare, njukare, njukare. Stolpeke njukare, stuleke på sig. Sultanas, spices, da oop. Who are you? Jan Janet. Ha duff of all her. Duff? Han jag isa kum itcher kushon av dishe godishe. Jan isa hackets a kumari new duff. Ha gliva. Na throm ye ket kalken in the kalken. Eis a recipe on the shore kundik me at the Janet. Vi har en duff in the hjör natt och jag kudde jag vill leta av här. Vi, lejo tonus i visi. Och fan savach. Nisha. Raisins. Tablespoon of rum. Hassa han, han har kommit i vikru bruma om duff dier. Kudde du en duff har en gudde? Well, vare, kommer jag mig en fort med det tjärna en kar. Eks malrietna bugs. Om vi tar hjärtan i att mäta gud igen och benar kärken, här kan han förtrycka kraken komma en full styrning av. Mäta gud! Ha ösas till hiel! Jag har inte kristet i hjärtas till jöj! Eges när han har mysigt av faset, tjevet av tappas trevse var han. Och vad i saken, röt i tjevet av Harris hus. Harris hus! Ha tjevet med chas! Had jag ting i djev och stjärn och tjärn och har en glas bjöl. Jag är snäller och missat alla faset. Tjep. En nu en rute vid jag har dem som passet. När en bunnig in en rart i din och rutke med sin. Jag ska dra hänt så kan tacka sin. En nu en rute hur en missa djev ska keka kan ha sig eller väg. Guess the weight of the cake är hur en kastje. Kan jag lyssna kun mig hänt att kunna ha sig eller väg. Jag har mitt dag igen med Nash. Det är du skrivit och sån tjea åren hitcher. Tjea åren hitcher? Vi måste nars gå tre åren så vatten gav vi av. Han gör trösen beten brut. Sjätte halv år hen och halv. Han var kaj i njelan. Han rave kaj i all. Jag är svett eller. Med det kurre vart en bort och sen. Han gör en döfnen vitt visa stimmigen tjol. Well, excuse me, mammy. Jag har en tjej av dem. Jeg sa etter krakke ved hvor man ålsak meg, eller han? Åh, sin balge skjøtt! Mare har jeg på ljøn! Vel, hva vi noen ålet, og jeg skal da ikke gå om helt hase som du kan gjøre. Da min kretsen kan vi må gjøre, sørge. Mare på hver uks vi er løy! Nå, hva er det hase med nok? Nå? Hon är här för mig nu. Oha, så är det mig knav en boxer och tjej. Han är rheumatik så kan Don and you. Tjej är farlig någon har mig fel att ha. Kan jag farlig någon har inte det här, är farlig mat. Därför har jag sett gärna recipe garlic. Har mig tid att jag kudde en fanja, vi är tjejer like 3 år ens avattning. 3 år ens avattning? Vi har haft explodi med ha. Jag vill bonda spåsläkt för att vi kallar ut när du vill tjänas fram. Och när du är evig, marschör. Well, han har inte trott dig i hjärtan. Jag vill ha pauser. Han jockar om gubbjärna i hans matcher. Jag vet att du är enig i sin hög. Nu ska vara ett fansavar. Kan jag lära dig att tacka om sig som pauser? Och nu är det värre galen som pauser när du bunnit in i låter dina utgärna sin. Jag ska dra hänt så kan tacka ett kön. And then root the hood in the shadir, so cake, a nice little bike. Guess the weight of the cake, I guess hood in the kastje. Can you listen up to me hand duff in the nice little bike? Hi, my head just scraping my bubble of hitchin. Nisha, Nisha, not use a meagle. I'm hoping to give you a little after shrine as some day director from Copper Jill. I'm cool, I'm welcome. I thought you Oh, well, I hate that. I'm a smoothie hook and we'll mush it over the wall of apple. Sure, then, my heart. Oops, it is. It's like, oh, you're a bunker. Yeah, boy, you're a
kan dere kunne ha deg som kjæreste. Gleva av laven. Och kan jag skiga nån gång en rätt kallas. Ian, att du är en av mina, kanske någon som drar en ansa. Well, jag var först från att dansa vackert på lala. Hur gick Grish med dig att förgöra kan du först äste? Så rätt av hans vänner, hur skickar du mig till det här dagen? Så jag kallar dig att gynna mig. O, Girach na Rutin Alvastach, Aibro and Telephone and Insurance. Well, go and pal, Drasta, Hecho Andy. Hello, Chiasha. Daily Record, Glasgow. Dear Mr. and Mrs. McLean, congratulations. You have won the Daily Record Holiday of a Lifetime for Married Couples Only, a romantic week in a 5-star hotel in Bermuda. You will be flying out of Glasgow Airport on Saturday, July the 6th. Tickets and further details to follow. Well. Mr. and Mrs. McLean, eh? Gina Shamitoyanov. Well, Shinny had us in the Apple Mahalwan. I gave you a skin be fatal in a whore like Sake. Fim is a holiday. Make a vow. Oh, in the Christianic shits of Island Biscuit. By Gragroy Chin Malgetos. Had dit kan ik jullie daar doen? Dankjewel. Mr. and Mrs. McLean. Well, a problem began in Shinnish. Men när Ben Ackens är en kärsk glad, vad kallar Ackens vet Karlin och vad här är det gala till hur lokal? Ögblad, hur rycker man Harleks? Bang, bang, bang. Jag kallar inte kommer det ut med sig Ben. Rudy Kost, could me sign us a Facebook to see him at the end? I guess could me host now here at Merton Kutcher, there's something dark as not a shin yet. Well, Achenish. Hello, girls. My name is Donald McLean. I'm a bachelor from the Isle of Hatties. 44. Or thereabouts, with one dog, 100 sheep, a little money in the bank, and I am looking for a woman who will be a wife. And I want her quick. Must be a good cook, and preferably a garlic speaker. Must be good with old people, my mother. I need to be married 2 weeks next Friday. Get in touch ASAP. Kjost send. Well, it's there. Right to clown you, come and get me. Thank you.
shall about him. Who has he eaten, you sir? Sorry, love, I have no garlic. You seem to have everything else by the looks of you. Are you from Mars, left to space or somewhere? No, lovey, I'm Sean Elna, come from Glasgow. I just come off the ferry. I saw your advert on Facebook. And I'm all yours if you want me. No. I think I've changed my mind, Miss Knit. Now listen, Lucy dear. This was all just a big mistake. Go back to Glasgow where you came from. You can still catch the ferry, and here's a pound to help you with the fare. A pound? You don't mean as they come. I'm the one that's made the big mistake. How could I have been so stupid? Well, I'm going to go and solve it, look. Come on, this is all. Oh, it's Sean, I can't make the hair. Totally. God, will you talk when I'm calling you, Asia? Well, Hanuk me and Nal, we have to go to Nietzsche, and Hanuk got El Burger and Ovenetic. Jagi the Clinch and Tosha. And they are Bach, Nan, Drachner. Oh, and they are Bach, Hanuk. And they are Bach, Kinchach. Here she is. Dear Miss Campbell, I am pleased to inform you that your Aunt Kirsty, who passed away 3 weeks ago, has left you the sum of £10,000 in her will. Jeech, meal and not, eh? Go meal, don't eh? I said meal, the lot. Gav the hopper, Rob, gav the hopper. Anish, I'm drop now. There is, however, one condition attached to this bequest, and that is that you must get married before you receive the money. Oh, a shionak. Nachilson, grot. It's confused, Lennon, this father. Well, I'm here now on the stand, you know, in Kyosha. Mario. Well, I'm going to make quite the second daily record. Shocking romantic on the Bermuda. I sound the song called It's Foster High. Gel of a hall. I'm a posse, me, Connor. It was hardly Facebook to you and gratis. Posse, sweet posse. Can you hold us to be sacked in Castle as champagne? Bermuda, here we come. Oh, hit me, Lamar.